Så vad gör vi nu? Vadå vi? Är det Bombi Bitt? Vi har en paket här. Sköt ni ert jobb så sköter jag mitt. Om det kostar 22 000 att laga en helt ny bil, då måste det ha varit något fel från början och då borde ju firman ta tillbaka bilen. Ja, det kan man tycka. Någon människa måste ju hitta någonstans. Jag gillar inte det här stället. Här. Där borta. Vi tar det huset. Ja, vad skit är det? Nej. Bara kör dit och stanna där. Där. Här framme. Kan du stanna här? Så. Är du inte med nu heller? Nej. Hallå, jag kommer från polisen. Den är inte klar nu. Vilken då? Volvon, som din kollega kommer att lämna i helgen. Vilken Volvo? Den. Jag väntar på reservdelar. 1:05 kan jag sätta dit den för. Och kommer ni i slutet av vecka. Det kan vara torsdag eller fredag. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack. Kostar det verkligen 22 000 att laga bilen här? Ja. 22 000, det var vad hon sa. Sa hon att det skulle kosta 22 000? Nej. För Bitte här säger att hon kan göra det för 1500. Men jag antar att på fakturan som hon sen skickar till polisen, där kommer det att stå 22 000, eller hur? Ungefär så, ja. Mm. Vad ska du ha pengarna till? Tandläkaren. Nej. Du har inte tandvärk. Jag har kontokortsskulder som är... Nej, du. Vi har jobbat ihop i stort sett varenda dag i 5 år tillsammans. Jag vet, du har inte ens ett kreditkort. Så vad ska du ha pengarna till? Jag ska ge pengarna till Johanna. Din systerdotter? Ja. Hon är 20 år och vill flytta hemifrån och söker någonstans att bo. Det är inte gratis, det är ju kostar. Men Hansson, för fan. Du, nu åker vi ner på stan och käkar lunch. Sen reder vi ut det här tillsammans, okej? Okay? Ja, om du hittar någon väg här efter som tar oss ut från den här hålan. Någon sekund bara. Det känner jag igen. Det? Ja. Ja, men det är ju han som vi ska leta efter. Helvete! Det var. Vem är det? Det är jag, Ola. Jag ska inte ha något. Ja, men farsan, fan, öppna nu. Hej farsan. Där är Petra. Det är min nya kompis. Kompis? Vad har hänt med Sylvia? Vi har varit skilda i 3 år, pappa. Det förvånar mig inte. Jag har aldrig gillat henne. Nej, jag vet det. Det var väldigt tydligt. Vad ska du... Farsan.
Jag tänkte att vi skulle ha det lite trevligt nu, att vi skulle fika. Det passar inte nu. Nej, det passar inte nu. Men alltså, vi kan bara sitta lite enkelt på köket. Jag har bakat mazariner. Man tror det. Ja, men ni kunde i alla fall ha ringt innan. Jag kan ju lägga upp de här på fat och hjälpa dig. Är det Bombi Bitt? Det är jag. Vad är han? Ge mig en timme, sen kan ni släppa honom. Jag gör det. Men jag gör det för jag vill. Och inte för att du hotar mig. Jag har trott på det här projektet i 10 år. Ungefär lika länge som ni andra har skrattat åt det. Så jag gör det för jag bryr mig och inte för att tjäna några pengar eller för att jag är rädd för dig. Du vet vad du ska göra? Hör av dig efteråt. Jag skulle behöva att ni följer med mig och tittar på maskin. Från ingenstans, liksom bara ut. Jaha, ja, hur fan kunde det hända? Ja, det undrar jag också. Ja, men jag menar, vad gjorde du här ute? Frågan är väl egentligen, vad gjorde han här ute? Nej, vad gjorde du här ute? Jag minns inte. Går du på dina avmöten? Ja. Han kom över vindrutan. Liksom på pang och så bara åkte han ner. Och så kom det en man. Och så det här tar jag hand om. Jaha. Bara damp ner då från något blinkande skepp eller? Nej, det var en riktig man. Jaha, men vad då för man? Ja, 40-45 års åldern. Skånsk. Ja, jättebra. Då har vi något att gå på. Du, alltså, det är helt naturligt om du är inne i en svacka. Svacka? Ja, jag menar om du behöver hjälp eller så. Tack Persson, du är jättesöt, men det kommer inte hända. Jag tycker att vi åker hem till honom. Ja, tycker jag också. Ska jag köra eller? Nej.